kanske lätt att känna glädje när du har berättat in för matchen att du har jobbat 6-3 och nu har du liksom fått tillbaka ett hockeyjobb, om man säger så. Ja, ja precis, det är lite skillnad när man kan ta någon kroppen på så sätt och vara heltidsproff, så man ser skildringarna i vardagen, det gör man. I started a place, 'cause now that the corner lock, he were the words that I needed to say. Juland ner och returen ligger, och Alexander Johansson som påpassligt står framför målet och trycker in returen ifrån Joe Canara. Ljungman, Andersson med full fart in framför kassen. Ljungman siktar mot Andersson, och där är ju Johansson, och då gör han mål i egen bäcken på ett SHL-nivå. Alexander Johansson kvitterar med 6 sekunder kvar. Från division 1 på Halmstad Hammers till mål. Det förvånar sig att fin i ljumskan när han kommer runt. Egeltans där, Simlo får inte ut pucken riktigt. Johansson tar den tillbaka och går runt och får läge och gör 1-0 för Linköping. Ja, första målet för säsongen för Alexander Johansson. Och nu kan det definitivt bli ett sista mål i matchen, och det blir det. Linköping kommer att vinna. Alexander Johansson är det som gör målet. Mittla var ni ränta fart. Alexander Johansson. Där är Ljung och det är mål! Marcus Ljung bryter måltorkan för Linköping som kvitterar. Some can heal but this wound. Alexander Johansson, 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 Johansson! Lindroth, Lindroth med skottläge, bra parad av Alsen. Femt, och så ligger pucken in, och det är Alexander Johansson som likt det målet han gjorde borta matchen mot Brynäs, så får han tagit pucken bakom mål. Och vilken öppnande passning för Johansson, och då är det ledning Linköping, Alexander Johansson 2-1. Tredje målet för Johansson i sjätte matchen, och passningen från Nickel är det ju inget fel på alls, så han kommer ju helt ensam. Då sticker Högberg, 6-5 spel nu för hemmalaget. Ett tom målbur fram då för Alexander Johansson! Och då är det utjämnat till Linköping!